kommer till dig ifall du blir jumpad. Skit ut om den gör. Vi kan splitta 3-2. Ja, jag blir fuckad. Jag stann. Han ultar dig. Är det därför? Oj, stunna. No way. Fan vad. No way, Kevin. Let's go, baby. Multishotta. Jag har inte ett. Nice. Ta de här multishotta. Ja, oh my god, Kevin. Vilket jävla klipp. Yeah. Jag dog. Oh my fucking god. Vilken pro play av dig, alltså. Sheesh.